tack. Ge en stor varm hand till Robert Östlund på gitarr. Det finns, när man läste Tintin-böckerna när man var yngre och kanske äldre också, så var det en massa äventyr i Anderna och Himalaya och på hemlighetsfulla öar. Och Tintin har ju då med sig Kapten Haddock på de här resorna. Varför har vi inte lyckats lista ut den? För att han ställer oftast till det, oftast att han är lite glad i det där. Och det här förstod man ju när man var yngre, varför en vit melod hamnade helt plötsligt på Kapten Haddocks hand, axel, och sa ge fan. Och kom den här röda melod på andra axeln och säger jag tycker du kan unna dig. Sen när vi blev lite äldre så fattar man lite grann vad det är tecknaren försöker beskriva. Att man drivs av, man har drifter helt enkelt, som ibland är svåra att komma ifrån. Här kommer två sånger som handlar om det. Skulle gärna vara med dig, och jag vill höra hur du mår. Höra måsarna på vännerna skräna bakom dig där du står. Det är en dag som många firar, en dag som andra super på. I denna jul och sommartiden som någon sjunger om för kort, jag blir kvar här ett tag. Stannar i staden ikväll. Jag känner till alla gator, parker, barer och får ha dem för mig själv. Skulle gärna vara med dig, men du vet hur det kan bli. Du vet hur det kan bli. Finns det något som kan ordna sig, då är de stunderna förbi. Men jag är inte den som klagar. Nej, nej. Ibland behöver man ett rum, en sekund att tänka efter. Får både vara smart och dum. Jag blir kvar här ett tag. Stannar i Stockholm ikväll. Känner till alla gator, parker, barer och får ha dem för mig själv. Kvar här ett tag. Stannar i staden ikväll. Känner till alla gator, parker, barer och får ha dem för mig själv. Jag får ha dem för mig själv. Och jag blev
lite för som vanligt.